Ja, men vi hade ju pratat före den här matchen, det var ju sista matchen, och att vi skulle göra någonting bra av den med tanke på det vi ska in i på söndag, det vill säga den här företagsserien. Att försöka hitta en bra känsla som vi skulle kunna ta med oss inför söndagen. Och utifrån både resultat och spel så måste jag säga att vi lyckades med den målsättningen att få en positiv känsla i laget just inför söndagen. Och det är väl egentligen så att vi vill sammanfatta den här tillställningen för våran del. Vi lyckades med den målsättningen och det känns positivt. Ja, det hade väl vi också sagt egentligen, att vi vill försöka göra någonting bra och ta med sig någonting positivt till det vi ska göra framöver. Vi får en bra start på matchen tycker jag. Den är okej, vi får 1-0 där. Sen vänder Västerås ganska snabbt på och vi ligger under efter första. De sista 12-14 minuterna i andra perioden, då tycker jag vi får fart i spel och spelar riktigt, riktigt bra. Och kommer tillbaka in i matchen och har 3-3 då efter två perioder. Och jag vet inte vad man ska säga om sista perioden faktiskt. Det var väl inte det man ville se direkt, men nu är det som det är och vi får bryta ihop och komma igen, eller vad det är man säger, jag vet inte. Men vi har något kul att se fram emot i alla fall tycker jag. Vi har en kvalserie som det ska bli kul att se fram emot och jobba efter de här dagarna. Och ja, vad som händer där, det är ingen jävel som vet, så vi får se.